Österrike. Mitt namn är Joakim Palm. Jag står här i Loisium och säljer vin. Vi är ett litet vinotek med litet, vi har 180 viner ungefär, där vi har samlat viner från hela Niederösterreich, som det heter. Det omfattar 8 olika vinregioner och här har vi bestämt oss för att ta det bästa av det mesta, och det säljer vi här. Och det betyder alltså att här står en svensk och talar om för österrikarna vad de ska dricka. Ganska intressant aspekt, och det funkar riktigt bra. Österrikarna har kanske ibland en lite äldre uppfattning om sina viner än vad som egentligen är facto. Och vi försöker ju alltid tala om för folk att att satsa kanske 1 euro, 2 euro, 20 kronor upp på en flaska. För skillnaden här mellan i Österrike mellan en enkelt lantvin och ett vin från ett speciellt läge är mestadels 1,50, 2,50 euro upp, och det skulle i andra länder vara kanske ett vin som oftast går upp 8 till 12 euro. Vad ska man dricka när man kommer hit då? Man ska ju börja med Gröna Veltlina. Det är lite svårt med Gröna Veltlina. Vi gillar det här med lite socker och mycket syra. Så de kommer vara lite friska så här i början. Men det finns, man kanske skulle börja uppifrån. Svenskarna, vi dricker ju gärna runt om 13%, och det är där man ska gå in här. Österrikan själv, han dricker gärna en 11, 11,5 är lagom. 12 börjar bli redan starkt, och 12,5, nej, det är redan för mycket. För då kan du inte dricka flaska på flaska under en kväll. Det är deras måttstock här. Och lätt ska det vara, så man kan dricka mycket. Och nu är det så att de vinerna är ganska enkla, bra så, men de innehåller så mycket syra så att om man kommer som från utomlands och utom socknes helt enkelt, så blir det en chock för tungan. Och jag föredrar ju då de här vinerna som visar lite mer frukt, men som har det lilla syrliga spelet. Och en Gröna Veltlina ska ju smaka lite som gröna äpplen och ha lite pepprig eftersmak. Och det har de här, och smakar väldigt gott med de här små kalla rätterna som vi har här. Och efter Gröna Veltlina då, vad tar vi då? Ja, Riesling. Det måste ju bli. Ja. Även om Riesling faktiskt är den femte mest odlade druvan här i Österrike. Inte den andra, det tredje, det fjärde. Men Riesling måste det vara. Nu är ju Rieslingen i Österrike igen väldigt speciell. Vi gillar den mineraliska igen. Tysken är mer rund och fruktig. I Elsass ser den helt annorlunda ut igen. Och så tar vi den från Australien, så det är ny stil igen. Men det, jag säger, den som ska komma hit, han måste tänka sig, nu kommer jag, nu stannar jag ett par dagar och nu går jag igenom det här med vad Österrike är. Och det kan vara tufft i början, men det var oliver också innan man började uppskatta dem. Första gången jag slukade en oliv tänkte jag, det kommer jag aldrig äta igen. Men nu köper de gärna, eller hur? Ja. Så att det är bara att kämpa sig igenom, och sen kan man ju alltid fråga. Man säger då att nu kommer vi från utlandet, och då har man en viss förståelse för detta. Då tar man inte örfilarna och ger folk, utan man delar ut de här lite rundare till att börja med. Och så arbetar man sig ner tills det börjar bli lite kryddigt på tungan. Vi är här på Loisium, om det är så man uttalar det. Vi står framför en hel hög med flaskor här. Massor med flaskor man kan prova sig igenom. Ja. Kan du visa oss några favoriter? Jag kan säga, om jag går till Gröna Veltlina, så har vi här en ganska intressant man, en Gerhard Waltner, som bara för 2 år sedan, hans far hade vingodset då, gjorde bara litervaror som den gamla, på den gamla dåliga tiden. Och den här mannen bestämde sig för att nu antingen sticker jag från vingodset överhuvudtaget, eller så börjar vi göra någonting med våra lägen som han hade där, och började göra fina viner. Och på 2 år har han redan fått nu en stjärna i Falstaff, det är en sån här vinbibel vi har här, och en mycket duktig vinodlare. Och här får man alltså för 65 kronor ett högvärdigt vin. Det finns också en annan vinodlare här som heter Sax, alldeles i närheten. Vinodlaren här är 27 år, den andra är 22. Unga killar som drar Gröna Veltlina ut i nya riktningar. Den här påminner lite om ananas, den här andra är en väldigt slipad, fint vin som jag några, har som fall. Några andra? Ja, igen, går vi till Riesling, så är ju Brando. Var är du? Var är du? Du är någonstans. Ja, var är du? Den drack vi precis. Där är den. Brando Heiligenstein, det bästa läget för en Riesling här är terrasserna som ligger här utanför, upp mot ett berg. Och det är Urgesteins Riesling med mycket, mycket mineralisk ton, och den är väldigt, väldigt trevlig. Men skulle man nu tycka att det ska vara fruktigare istället, så finns en vinodlare som heter Dockna, som gör en Riesling Antonius, mycket fruktig, mycket rund. Sen finns det
Ja, herregud, vad har vi här? Det finns en Pinot Gris som är barrique, lagrad i ekfat, små ekfat. Den släpps precis som ett par veckor. Den skulle jag, varje gång den kommer så är det som julafton. Underbart vin. Och det finns, jag kan säga, ja, man har oftast kanske 10-15 favoritviner från Frankrike eller något liknande från Spanien. Okej, nu bor jag ju här, men jag kan säga att jag har säkert 100 favoritviner här. Och det roliga är att så fort du lär känna en årgång som nu 2006, ja, vad händer nu om ett par veckor? Ja, nu kommer de första 2007-erna på marknaden. Då är det bara börja om igen och försöka hitta vad de goda är nu. Och det är en trevlig uppgift. Jag behöver en levertransplantation en gång var 50 år, men det är bjurstaten på det. Och vill man uppleva allt här, då ska man alltså komma till Österrike. Och ja, komma till Österrike så ska man komma till Luisio. Ja, gärna. Här kan man prova många viner. Just här, jag säger, jag var i den här lilla stan. Vi är ju en stad som bara 7000 invånare. Men 634 utav dem odlar vin. Så att jag kan säga, här får ni urval. Varje liten gränd har en 4-5 vinodlare. Varje gata har 30-40. Så att hitta den passande vinodlaren. För vinodlare har olika handstilar. Ja. Vissa passar mig, andra inte. Och det som passar mig passar andra inte alls och tvärtom. Så att hitta rätt här, det gör man ganska omgående. Och här har man ju alla möjligheter att prova sig igenom. Och är man svensk så betalar man ju ingenting för de här proverna. Österrikarna får betala 1,50 per glas. Joakim Palm på Luisium. Tack ska du ha. Tack ska du ha.